Så då skulle jag prata mer om hur det passar med era semester, om jag förstod det rätt. Alltså helst i maj, om det har när i maj? Den här veckan, vecka 21. Så sent som möjligt, skulle jag vilja säga. Det sista tillfället i maj som ni har. Det måste bli vecka 21. Okay. Så, ja, precis. Så att innan Christer går på semester, om det är så att det dyker upp biverkningar som är medicinernas i form av utslag. Det är väl det som är det. Liksom. Är det här tilläggspreparatet som kan ge det? Ja, men okej, men vi tar sista tänkbara tiden då. Vad blir det för typ? Ja, är det någon speciell dag som passar det bättre att ta sprutan på? Alltså, jag tycker det är rätt schysst att ta den på fredag, så är man sjuk under helgen. Okej. Då blir det fredag den 25 maj. Fast det var ju bara de första 2 gångerna som man mådde dåligt av det, tycker jag. Det vet inte jag. Men så var det för mig i alla fall. Första gången riktigt dåligt, andra gången så lite vagt. Och sen så märkte jag inte av den efter det. Nej, för du kan få välja vilken dag som du vill ta sprutan. Och utifrån det då så bestämmer vi. Ja, men ta fredag. Ta fredag. 25/5. Vilken tid ska du komma? Gärna på eftermiddag. Gärna på eftermiddag. Då får det bli klockan 13 eftersom... Ja, men sen tar vi klockan 13. Du behöver inte hämta ut mediciner. Det kommer du få göra sen. Men första gången så fixar vi mediciner åt dig. Men vad nice då. Sådär, då har vi en plan. För det är ingenting mer att göra nu, inga prover, inga undersökningar, ingenting. Nej, det behöver vi ta det när du kommer. Okej. Det är ju hudbiverkan som är besvärlig då med den här. Så att får man utslag så måste man ju komma hit och visa upp dem. Man får salver och sådär, man försöker. Men det kan bli så mycket på kroppen att man måste sätta ut medicinen. Så att, och det är en allvarlig biverkan. Så det är en utav dem. Men jag kan säga så här. Jag har aldrig någonsin reagerat med hudöverkänslighet på någonting i hela mitt liv. Så om det kan ge någon fingervisning. Nej, det tror jag faktiskt inte. Men ingen av de patienterna som jag har startat 8 stycken har utvecklat någon sån. Men någon gång kommer det någon sån. Och den här medicinen äter man ju var 8:e timme. Exakt var 8:e timme. Superviktigt i 3 månader. Jag vet. Missar man med mer än en timme med mer än 20% av doseringstillfällena så utvecklar man resistens. Ja, precis. Exakt. Och att man måste äta det med något lite fetare så för att ta upp, för att det är upptaget för att det ska tas upp. Gärna en näve nötter eller... Jag har nya tänder. Vad sa du? Du behöver nya tänder. Men jag tänkte med vad då, liksom typ en knäckebrödssmörgås med massa Bregott på borde ju fungera. Ja, absolut. Jordnötssmör. Kolla procenthalten, fetthalten i den, för det är fettet som gör att det... Det behöver inte vara någon speciell mängd eller något sånt där, utan bara att det är att det är fett. Ja, att det är fett. Det är fetthalten som... Okej. Då ses vi den 25 maj, om inte förr. Ja, det gör vi. Hej, hej.